på den sämre lilla benen så att jag kunde... Oh, you just made a big mistake. Ja. Jag fick level här, det gillar vi för att fylla live. Vad är han alltså? Nej, jag håller på. Jag fick grenade. Där ja. Sitt på den. Vår grenade som är smart. Den här var skitnice. Jag hade tur att jag fick level där, kan jag säga dig. Ja, no, I just, I mean...